Tjena då. Ja men. Jag är skyldig dig en ursäkt. Den kommer nu. För att vi ställde bordet ute som folkvars. Det som hörde hit till. Men jag har inte vetat. Det är någon annan som har ställt in. Jag ringde, skulle ringa till dig då. Nej. Kanske att det inte. Nej men. Ja, då blev ju inte det där min då. Det är första han har lyckats med.